Åh, vad gott det var. Men jag måste nog skynda mig. Förresten, vill du ha russin? Nej, usch, jag tycker inte om det. Men vill du ha fågelfrön som jag köpt till vår papegoja? Nej, usch. Fågelfrön är det värsta jag vet. Alltså, den där filmen var bara så bra. Ja, det var typ bäst. Lustig. Lustig. Fågelfrön.